Hej på er och välkomna idag. Vilket datum är det idag? 21. Och vad är klockan? 10.26. Jag visste inte riktigt om jag ville vlogga, men jag kom fram till att jag vill vlogga, så därför har jag startat upp vloggen lite sent. Men det är så att idag så ska jag åka till Göteborg, där jag kommer ifrån, till min familj, och jag ska vara där över helgen. Och vi ska göra lite roliga saker, så jag tänkte att ni kunde få hänga med på det. För att jag kommer hänga med många av mina syskon den här helgen. Då är det så att på lördag så kommer jag ha liksom en spelkväll och häng och kolla på Mello hos mina bröder i Göteborg. Och sen så på söndag så ska jag Ida till Horse Show i Göteborg som vi gör varje år. Så jag tänker att jag ska få hänga med. Men jag är lite stressad. Jag håller på att packa. Jag är väldigt långsam på att packa. Så att jag tänker att jag ska lägga ner det så länge. Så att jag får packat liksom. Och sen tänker jag att vi kan höras sen. För jag måste även till ICA och köpa lite färgproviant. Ja, det är en lång resa. Det är liksom 4,5 timmar om man inte stannar någonstans. Så jag ska ta och packa och sen så tar vi helt enkelt och hörs sen. Så där hörni, klockan är nu 10:10 och jag har packat klart. Jag har slängt på mig världens mysigaste outfit. Här har vi allt jag ska med mig. Eller inte det där, det är sopor. Men det. Ja, det är en del, men som tur är så har man bil, så kan man bara slänga allting där, så behöver man inte bekymra sig mer om det. Men nu ska vi ut till bilen, packa den, och sen är jag redo att åka, och här är jag lite färgprogrammet. Alltså jag ser verkligen ut som 7 svåra år, men jag ska ändå bara köra bil hela dagen, så det är lugnt. Så jag har nu packat bilen och är redo att åka. Alltså kolla på det här. Välbehövligt ändå, så gäller att hålla fokus. Och nu kom solen. Har jag mina glajer? Jo visst har jag det. Det ska ta 4 timmar och 47 minuter. Du skojar. Det måste vara massa så här vägarbeten och sånt. Men alltså det är typ så att när man kör bil länge, då typ hamnar man in i ett trans, och så bara går tiden typ. Det är bara stut. Det är, ja. Det ska ändå bli kul. Okej, nu kommer ni att glida. Nej, men alltså jag ser fram emot dagarna hos min familj. Man saknar ju dem. Men egentligen var jag tänkt säga att jag skulle stanna till måndag och åka hem på måndag. Men jag och Carl fick tid för en visning för en lägenhet som vi är superintresserade av på måndag. Så att jag får helt enkelt ha och åka hem efter horse show. Det kommer vara en jobbig hemresa, men ja, vi vill så gärna kolla på den lägenheten. Så att det är bara att liksom brösta den. Men nu har jag liksom massa podcasts att lyssna på. Som jag har garderat upp mig med. Jag har ljudböcker. Jag har faktiskt, alltså för skojs skull, börjat lyssna om på en ljudbokserie som jag lyssnade på. Alltså när jag var liten. För att jag läste hur mycket som helst när jag var liten. Min mamma bar hem hur mycket böcker och sånt som helst från apoteket. Nej. Från biblioteket till oss, för vi läste skit mycket. Så bland annat en av de serierna som jag liksom sträckläste, det var Sigge-böckerna. Så att jag har börjat lyssna om på dem, alltså för att det är så himla nostalgi. Och det är skitmysigt verkligen att lyssna på. Verkligen såhär enkelt, och man kan bara lyssna. Så det är liksom ingen svår svenska om man säger så, det är liksom för unga. Så det är faktiskt väldigt nice. Jag har ju tagit av mina lösöjefransar, alltså jag har inga extensions längre. Alltså det är ovant, men det är skönt att inte ha dem alltså. Man kan bara göra så här och gnugga sig i ögonen utan att alltså förstöra fransarna. Det är så skönt faktiskt. Jag gillar ändå den naturliga looken. Liksom. Jag kör ju på min egna naturliga hårfärg nu liksom och sådär. Och sen, så det hade varit skönt om jag känner mig så bekväm utan fransar. Men jag har liksom inte testat sminka än faktiskt, så vi får se hur jag känner, men ja, nu ska jag köra. Sådär, jag har kommit fram nu och klockan är runt 5. Jag är väldigt trött, men det ska bli så kul att träffa katterna. Alltså. Och Kila och alla här, men... Hej Sel! Hej! Vad stor du är! Nej, men är du ens du? Jag känner inte så igen dig. Du är så stor! Du är mycket större än
Men Alfons, hejsel. Nu är klockan 17:15. Eller går den rätt ens? Ja. Ja, och, men nu så ska vi iväg till stallet. Så jag slängt på mig min gamla stalljacka och ett par skidskor. Vi ska då till Boppan. Som är... Alltså det var både min och Idas häst, men nu är det bara Idas häst för att jag bor ju för 400 km härifrån. Men vi ska dit i alla fall och mocka, mata henne och sådär. Och jävlar det blåser. Och ni följer med. Jag får alltid hur mycket frågor som helst om Boppan, vad som händer med henne och skit. Men hon är väl liv. Yes. Och det är Ida som har hand om henne helt enkelt. Hur gammal är hon nu ens? Hon blir 23. 23? Mm. Och hur länge har... Ja då, om jag säger du då, för det är du som är nu länge när du har haft henne. 7 år kanske. 7 år? Jag behöver snabbt på så till... Du gröt. Hej. Vad gott. Du är blöt. Är du söt? Jag så här, lyssnar ju på de Sigge-veckorna. Och det är så himla så här, nostalgi från när man gick på ridskola. För att, alltså, hur länge gick du på ridskola? Jag gick på 4 år. Ja, för vi gick på ridskola flera år innan sen vi slutade och bara hade Boppan då. Alltså det är så kul så här när de pratar om så här sina favvohästar och när de att de är nervösa när de ska få tilldelad en häst när de kommer dit och skit. Det var ju typ det värsta som fanns. Ja, alltså när man skulle veta vilka häst man skulle få. Det var ju verkligen ångest. Ja, jag som var ett nervrak för 17. Och fun fact, så här, när jag och Ida var alltså riktigt små och vi lekte med käpphästar, då hette till och med våra käpphästar Sam och Sigge som i de Sigge-böckerna. Alltså, vi var ju hardcore fans. Jag hade ju, jag hade Sam va? Ja, den bruna. Ja, och du hade Sigge. Är du sur? Är du grinig? Nu gör du grinig. Hallå. Mm. Är du så söt? Just det, jag pratar på mig, men jag vill ta hem min väst. För när vi... Ja, där ringer... För när vi är typ ute och går och sånt. Ja. Hej, Tommy. Hej. Åh, vad fin du är. Vad har hon gjort? Klockan är nu exakt faktiskt 00:00 och det är dags för mig att gå och lägga mig. Det har varit en lång dag. Så det var skönt sen när jag kommit fram att jag har tagit det lugnt, pysslat lite, kollat på program och sådär. Har även färgat mig ögonbryn en gång till med den där hennan och det blev lite mörkt. Så jag ska ta bort det imorgon med det. Det är inga problem. Och jag har nu förberett mig en sovplats. Käckt med en bäddsoffa. Bara vika upp den så har man en säng. Och det här är ju en helvlogg så ni kommer ju få hänga med imorgon också. Då ska vi till mina, eller våra bröder. Det är min bror Emil och min bror Mats. Och Mats tjej som bor i Göteborg. Och vi ska dit och hänga, spela spel. Alltså våra familjer ska spela spel. Det är så kul, eller i alla fall vi syskon. Min kamera stängde av sig för att den behöver laddas. Och min laddsladd är på riktigt så här kort. Så att det är en fin vinkel att avsluta den här dagen på. Insåg också att jag haft fel inställning när jag filmat. Perfekt. Men det har jag löst nu. Men vi hörs helt enkelt imorgon. God morgon på er. Nu är det lördag. Klockan är 12. Och jag har fått sova ut. Det har jag behövt. Vad trött jag var. Nu kommer Säl. Och hej.
Och pappa och mamma, jag bara, nu kommer folk. Nu var du snabb med soffan. Planerna nu är att vi ska snart äta lunch. Jag är hungrig så det kommer bli bra. Och sen ska jag och Ida helt enkelt dra iväg. För vi ska ju till Ica för att köpa snacks. För ikväll det är Mello som vi ska kolla på hos våra bröder. Och sen ska vi helt enkelt åka till dem. Och de bor ju som sagt i Göteborg. Jag vet inte hur långt det tar. Åker dit 40 minuter kanske. Den här fläkten, den saknar vi inte. Det är allt jag har att säga, ärligt alltså. Usch vad den var jobbig. Den bara går igång och sen så stänger den aldrig av sig. Och det finns ingen stäng av knapp. Fett himla märkligt. Men nu ska vi se här om jag lyckas fixa till mina ögonbryn eller inte. Sådär då, löste vi den problematiken. Det är ju jätteobrövligt. Nu är klockan 13.50 och jag har fixat mig lite granna. Och sen så har vi dratt iväg helt enkelt. För att nu ska ju vi åka till Göteborg och våra bröder och Mats tjej. Vi har nu varit på Ica. Jag har köpt mig den största Red Bullen som finns. För att få lite spirit. Jag är trött alltså. Och så har vi köpt snacks till kväll. Lite snacks för att ha. Nu ska vi helt enkelt ta och åka. Wait, jag anlänt och klockan är 2:50 och nu är det dags att gibba. Är vi redo? Oj, hallå! Alltså folk kommer undra vad alla era bilder och sånt i bakgrunden. Ja. Don't mind that. Alltid himla high tech spel när man kommer hit och jag fattar ingenting. Men det är väl liksom som det brukar. Så det går lite på att man ska göra Mars beboeligt. Så man ska fixa städer, höja oxygen, temperatur och lägga ut skogar och vatten och skit. Och växla pengar. Och växla pengar, det är inte min starkaste sida. Vatten i. Ja. Dummer hund. Mycket fint, alkoholfritt. Jag undrar vad det är för smak. Äppeldryck. Åh, oh, men den var skitgod. Ska vi ta vara på alla råvaror? Även fettet. Ett glas mousserande. Men mousserande låter ju som att den gör någonting aktivt. Ja, men jag vet inte vad det innebär att den mousserar. Vem på säkerhetsbältena, för nu åker vi. Det här är melodi nummer 3. Jag vet inte. Jag vet inte. Jag vet inte. Jag vet inte. Vill du lyssna på det? Nu är klockan 23.50 och vi ska gå och lägga oss. Vi ska upp tidigt imorgon. Klockan är satt på 07.30. Nu ska vi ta och lyssna på Sigge-böckerna. Det är så himla bra. Vi hörs imorgon. God morgon. Vad roligt det lät. Nej, men god morgon på er. Nu är det söndag och klockan är 07.46. För jag måste sätta igång och sminka mig nu. Här har jag sovit i natt. Hårt har det varit. Men det har funkat. Det har faktiskt inte varit så farligt. Jag föredrar ju egentligen att sova på något som är lite hårdare. För annars får jag så fruktansvärt ont i ryggen. Så min rygg känns ny och ren och hel igen. Så jag ska nu ta och sminka mig och sen ska jag Ida dra 20:09 är tanken. Och nu håller vi tummarna på att det finns, vad heter det? Parkering i parkeringshuset.
Annars är det ripp oss. Senast vi såg så sminkade jag mig och nu har vi kommit fram till Gotia Towers och ska nu be oss till Skandinavium. Och klockan är exakt 08:59, det börjar om en minut, hoppning. Så vi ska skynda oss dit och så hörs vi där. Det kommer vara sjukt mycket folk så det kommer bli väldigt svårt att filma. Men vi är så taggade! Äntligen kommit hem. Alltså det var jobbigt ett tag där alltså. Och så var det någon bil framför mig som också antagligen var väldigt trött och höll på och krocka rejält. Det hände dock inte, tack och lov. Här är Alfons. Vi säger hej till kameran, Alfons. Du var duktig, jag var hemma. Igår. Jesusat. Men allt har gått bra, men jag är så fruktansvärt trött nu. Alltså jag har ju hållit på typ som möt nästan vid ratten, vilket inte är bra. Men allt har gått bra. Så. Men jag är sjukt trött. Jag är typ sugen på att hitta någon häst att vara liksom, vad heter det? Medryttare till. Typ att man rider någon gång i veckan. För det är ju så att Ida har ju boppat nu. För att jag bor ju för 17 år. 5 timmar bort. Så det är ju liksom inte riktigt rimligt. Jag kan liksom inte ta hand om Boppan på samma sätt längre. Så hon är Idas nu. Men det är tråkigt om ridningen helt liksom bara faller bort. Jag tappar ju intresset där ett tag. För att, jag vet inte, jag tycker att ridsporten är en sån knepig. Jag tycker att det är en hatisk sport. Så det gjorde att jag typ tröttnade. Men det hade varit tråkigt så här. Att helt sluta när jag ändå har hållit på med det. Under hela min uppväxt. I stort sett. Så det hade varit kul att hitta någon häst, men ja, jag ska fundera lite på det. Det behöver liksom inte lösa nu. Men jag hoppas att ni har tyckt det varit kul att hänga med idag i alla fall. Så för det jag tänkt ha det så jättebra. Tills vi hörs nästa gång. Hejdå!